ass bitch. Tjenare! Välkommen tillbaks! Ja, för er som är ny på den här kanalen så kan ni ta och prenumerera om ni vill se mera vloggar som den här jäveln. Just nu är vi uppe i Jormvattnet igen, då kommer han hit direkt och så står kusinen och har fått lite sol och vädret är bra. Jävligt skönt att vara tillbaks här uppe. Det var lite snö här i alla fall. Grätt. Vi ser. Det väsentliga, spritfråd. Ja. Att det lär ju räcka. Vi tror att det räcker med sprit av Tobias. Tobias, vilket uttal man har. Jävligt nice ändå ute nu. Det ska bli sol snart så att vi far upp på fjällen då. Skärtorstan. Skärtorstan. Syns där. Det gick ju bra det där då. Hallå där. Hallå där. Boss ass. Nu jävlar! Den är ju uppkört här nere. Boss ass. Jävlar! Ja, man har glömt att snacka lite också. Idag är det långfredagen. Nu är uppe och klär på sig det här då. Köpt en nytt ställe då. Skoter, byxor och jacka från FXR Yamaha då. Så jackan kan du ta så att det blir som en skal. Kör bara underställ och ullfotera då. Jävligt bra. Fick det på halva priset och skit på Yamaha Center i Östersund. Så idag ska vi väl köra ut och försöka få någon fisk upp på någon kärna här då. Så löst ledkort och
fiskekort och på ifiske. Ja. Ja, men det är grymma leder. Det är det. Vi var väl lite seg idag fast vi tog det lugnast igår. Ja, det blev inte klicksänt. Nej. Vi får väl höras på fjällen då. Säg ni. Kaffaffe. Kom hit han eller? Ja, men nu är det lite sol då. Slog ryggen in i snön. Hallå eller? Hallå eller? Har du en jävla fiskarväska med eller? Ja, vet du, jag brukar köra Polaris, ja. Polaris. Jag kör jamma. Utbryt. Jam. Nu vart det sol då. Fan vad skönt. Fan vad gött. Det här var Leogymen. Lägg ny ut alla så. Legitimationshall. Allt möjligt. Vad är det där för någonting? Legitimationshall. Det är fan sjukt alltså. En service. Osterberg. Legitimationshall. Lägg ny. Fjälle. Fisk idag heller. Så jävligt. Vad säger du Kajsa? Har ni fått fisk? Nej. Inte ett skit. Och skotornas kallsköre. Tjena igen. Påskaften idag då. Klockan. Ja, vad fan är klockan? Kan det vara 6 kanske? Ja, inte koll på det nu.
kom nyss ifrån en dusch och suttit och pimplat tidigare idag. Och sen så, det roliga nu då, skoten min tog och kallskar. Nej, tydligen så körde så här då, gasade på lite efter isen. Då bara, fan har låter mörkt. Jaha, en cylinder går nog på. Så då kollade vi tändstiften och ett tändstift var som såg inte alls bra ut, som att någonting har slagit emot det. Tänkte jaha, okej, byter det. Funkar, hörde inget konstigt. Kom vi fram till stället då. Och då säger ju Per då, morsans kille, att ja men du, det här är ju det här. Kolven hade börjat smält, så det var aluminium spån på tändstiftet. Så det var ju inte bra, han hade hört det direkt. Och jag har inte sånt att höra. Jag är absolut inte någon motorkille så liksom, som har haft det där intresset länge och har lärt mig saker. Ja, så att den var ju bara ställa då, så att nu är proxen, den står förbannat. Ja, i alla fall han ju köra 3 dagar, så att nu ska vi ut och äta. Tänkte först att vi ska blanda oss en drink för att komma på bättre med. Nu gör vi en vanlig GT idag igen. Det blev en i torsdags. Här uppe har vi inte någon is just nu, vi har ingen mätmått och sån. Vart det stort glas då, men jag brukar köra en 5 gin och en 10-15 centiliter snackar vi här med tonic. Så får ni ofta en bra ratio där och sådana mycket easy. Det vart ett lime. Min apelsin är spårlös borta. Så apelsin är också gott att ha i om ni vill ha en lite mer annan, ja, exotiskare, vad fan man ska säga, sötare. Nu fyller vi bara på med lite vanligt gammal sweat här då. Så kanske. Rör runt den här. Skål. Boss ass bitch. Ja, jävlar. Blev god den där. Hörs sen. Den här var jävligt god han förresten. Drinktips, Fors heter de, svenskt företag som gjort en Tom Collins drinkmix. Jävligt bra. Skit jävla god tyckte jag. Det var väl det jag såg. Sampe hade varit med samarbetet och tagit fram den här. Bra gjort. Det håller vi med Anke med här. Yes. Ja. Ja, här har vi grejerna igen då. Snowball. Bästa jävla groggen. Skål. Okej, så att det är vart jättevackert norrsken här nu över Jorm. Jag fick några bilder med min iPhone 12 på igår. Och det är yes, äntligen. Jag bara gick ut, skulle på dass och sen bara, men jävlar alltså. Och det går inte att fånga på video som det verkar så bra på den här mobilen, men fort och funkar. Länge sedan jag såg norrsken faktiskt, men det är riktigt fint. Nu klockan typ 12:30 på natten, så jag säger godnatt från påskafton och Jorm. Jävlar vad gott då. Fan. Är du Isak som har varit på dass och har du gjort det? Ja visst. Jag har varit där 2 gånger. Ja, nu är vi på väg hem då. Det var en bra påsk faktiskt. Ja, man har fått lite gammal färg här då. Brun som Tobias. Oh, oh. Oh.